Så. Okej, den första och självklart självklara frågan. Hur kom det sig att du valde att skriva om de här kvinnorna? Och hur kom det sig att du valde just de här kvinnorna? Ja, det är ju en relevant fråga, och samtidigt kan jag inte riktigt svara på den. Därför att när jag väljer ämnen så för mina böcker så vet jag aldrig riktigt hur den processen ser ut. Ja, det är svårt att rekonstruera den i efterhand. Jag skulle vilja säga att i det här fallet så utgick det från mitt temaval från någonting som verkar väldigt trist som anledning. Det vill säga att det var att jag ville arbeta med en ny materialkategori. Det vill säga patientjournaler från psykiatriska sjukhus. Och därför att jag aldrig gjort det tidigare metodiskt. Och jag började på ett så här mycket brett sätt, det vill säga att läsa in mig på många patientjournaler. Och det var först efterhand när jag såg att det här var ju ett orimligt projekt. För att individerna försvann i mängden, så förstod jag att jag måste börja om på ett helt annat sätt. Men varför det blev just de här tre kvinnorna, det vet jag inte riktigt. Jag har fått en fråga flera gånger, måste jag säga. Men jag vet inte det. Men det är klart, det finns inte så många. Jag menar, det var någonting som gjorde att de här tre kvinnorna, de steg ju fram. De var ju väldigt uppmärksammade och väldigt kända i sin respektive samtid. Och de var ju i stort sett jämnåriga. Men Elly Sachs levde ju väldigt mycket längre än de andra två. Och jag hade ju kunnat skriva också till exempel om Ester Henning som också befann sig på Beckomberga. Men det här skulle jag vilja säga var ju tre av de mest kända personer, kvinnliga personer som vistades där på Beckomberga. Och Agnes van Krusenstjerna, det ska jag säga, hon vistades ju på många andra sjukhus, mentalsjukhus också. Långt, ända från ungdomen, så vistades hon på många sjukhus. Men Sigrid Hjertén och Nelly Sachs, de var bara på Beckomberga. Och det ska faktiskt bli roligt att berätta om dem lite närmare sen. Men du hade en andra fråga? Nej, jag svarar på bägge. Ja. Nästa fråga. I din bok här så refererar du väldigt mycket till många olika kända psykoterapeuter och sociologer av olika slag. Och ett återkommande namn är ju Goffman och hans bok Jaget och maskerna. Mm. Och ja, vi blir lite nyfikna här. Har den boken spelat någon roll, eller har hans teorier spelat någon extra roll? Eller har någon annan sociolog spelat in? Ja, om man kallar på K för en sociolog så... Men... Så har ju han ligger ju bakom allt det jag gör, eller alla de teman jag väljer. Och han har ju lagt den här, eller presenterat den här grundläggande teorin om att vår samtid, varje samtid kräver några som vi kan utpeka som avvikande och onormala och som bör sitta på någon institution eller någon anstalt. Och att det är någonting som vi behöver för att känna oss själv desto mer normala. Att vi måste alltid kunna peka ut och varje samtid konstruera ju sina kriterier för den här onormaliteten. Men varje samtid måste ha någon som de kan säga att hon är ju galen eller han är ju galen. Ja. Det är faktiskt Foucault som har sagt. Men du frågar efter Goffman, och han har ju också varit väldigt viktig för mig förstås. Genom att han har särskilt analyserat både det här maskspelet och rollspelet som jag pratar mycket om i den här boken. Och så har han ju skrivit en bok som heter Silence på engelska. Och den heter Totala institutioner på svenska. Och där så analyserar han ju det här förhandlingsutrymmet. Man föreställer sig ju att alla mentalsjukhus, att det är en plats för de helt galna människorna. Och man tänker inte på att det tillät också att ett mycket
ett rätt stort utrymme för förhandlingar. Jag menar, det är klart att det inte gällde alla de här tre kvinnorna som jag analyserar särskilt via deras patientjournaler. De var ju privilegierade och de var ju kända framför allt. Så man vågar inte göra dem annat än till viljes kanske i vissa situationer. Men framförallt hade ju Agnes von Krusenstjerna en helt suverän egenmakt inne på. Hon bestämde ju själv nästan det mesta om intagande, inklusive sina egna intagningar. Min nästa fråga, vilken av dessa personligheter var svårast att få grepp om? Ja, det var ju utan tvekan Sigrid Hjertén. Ja. Därför jag hade inte tillgång till hela hennes material, för att fick jag inte tillstånd till hela familjen. Jag måste säga en fråga som jag har fått väldigt många gånger. Den är ju väldigt rimlig, det vill säga, hur kan man bygga en hel bok på läsning av de här tre kvinnornas patientjournaler? Är inte det ett material som bör vara skyddat? Men det finns en regel, och den är så kallad 70-årsregeln. Och ni som är arkivkunniga, och det är många som är i den här församlingen, så innebär det att om det har gått 70 år efter sista journalanteckningen, som då i allmänhet är den när patienten dör, så är de fria för forskning. Och så Agnes von Krusenstjernas papper blir ju fria 2010, för hon dog 1940. Så att det var inget problem. Och Sigrid Hjertén fick jag begära tillstånd från familjen. Och det fick jag fick konstigt nog tillstånd att läsa hennes patientjournal, men inte hennes korrespondens. Och det tror jag har mycket speciella skäl. Och hon dog 1948, så att de blev lediga, eller alltså lovliga, alltså 2018, om ett par år alltså. Och, men vad gäller Nelly Sachs så var det ju en nästan tragisk aspekt. Hon hade inga anhöriga, och därför så var det ingen som kunde bevaka hennes intressen. Så därför så blev journalerna fria för mig. Men jag visste inte då att de inte hade blivit fria, för det berodde lite grann, tror jag, på min position i forskarsamhället. Om man är professor eller någonting annat i den stilen, så är det lättare att få tillstånd. För att jag träffade en doktorand som hade skrivit en hel avhandling om Nelly Sachs, så hon hade inte fått läsa patientjournalen. Hoppar lite vidare här. Anna Odell tar upp i början på ditt bok, och hennes performanceverk här, Okänd kvinna. Den anspelar ju på väldigt många olika sätt på just den här problematiken som du belyser i din bok. Ja. Vad är dina tankar om hennes performanceverk? Nej, men jag var väl rätt imponerad och lite... Jag menar, för det första att hon vågade göra den här iscensättningen, alltså det var ju en prestation i sig. Att spela galen, för att man vet ju att spelar man galen, spelar man psykotisk. Och som hon i själva verket hade varit en gång tidigare, då riskerar man ju väldigt mycket. Man riskerar att gripas fatt av den där psykosen och inte kunna hålla gränsen tydlig mellan sin egen verklighet och den här andra verkligheten som man går in i under en psykos. Men det är ju just det jag ville visa, att man kan spela en psykos, som jag resonerar om de här andra kvinnorna. Inte kanske just vad gäller psykosen, men jag resonerar ju väldigt mycket i sådana här rollspel och maskspel, och att man kan ta på sig en sån här win och låta diagnosen skapa en spelplan. Och det andra var ju att jag ville peka på varför jag använder Anna Odell som är ingång i den här boken. Det är ju för att jag ville peka på och kunna använda henne som ett exempel på att schizofreni är ju en väldigt tung diagnos. Och Anna Odell hade ju fått diagnosen schizofreni. Men hon säger det själv, att det är ingen läkare som skulle bedöma idag att jag är schizofren. Och det är klart att hon inte är. Och jag menar, och därför vill jag
visa eller illustrera med det exemplet att man kan få en sån här tung diagnos som schizofreni är och så allvarlig diagnos, och sen några år senare så är det ingen som skulle komma på tanken att ge henne den här diagnosen. Och schizofreni har ju varit en väldigt både tung och en icke-tung diagnos, för att den övertog hysterins roll som en typisk kvinnodiagnos. Jag menar, det har ju funnits väldigt många män som har könsfördelningen, det kanske i själva verket är jämn, det har jag inte undersökt. Men det har ju varit klart en diagnos som man skifflar in alla gåtfulla kvinnobeteenden i. Och så att den har ju verkligen avlöst hysterin som en plats för alla obegripliga kvinnobeteenden. En sorts paraplydiagnos. Ja, precis. I din bok så påvisar du ju väldigt starkt och klart och tydligt, upplever jag, hur de patriarkala samhällsnormerna definierar kvinnan och, som även du uttrycker, tilldelar kvinnan ett handlingsutrymme. Mm. Ofta är då i en väldigt snäv ram. Mm. De här fallen du har tittat på utspelar sig ju 30-40-tal och lite senare här. Hur upplever du att de här fenomenen är idag, i dagsläget? Ja, det är ju en väldigt spännande fråga. Jag tror att det finns definitivt att det finns andra normer för kvinnan än för mannen också idag. Det vill säga att kvinnan mycket snabbare definieras som galen och samtidigt så alltså snabbare i förhållande till sitt beteende, att det är lättare att sätta stämpeln galen, åtminstone på ett lättsinnigt sätt. Man kan säga att du är ju galen så fort en kvinna beter sig på ett sätt som inte är förväntat. Men samtidigt finns det ju ett underligt spel. Men jag har tittat lite grann på sådana här dating-sajter. Inte för den här boken, men det intresserar mig vad det är för egenskaper som unga tjejer gärna identifierar sig med. Och då återkommer ju nästan alltid, jag kan vara lite galen ibland. Och då är det ju så att ingen vill vara mer galen än att räknas bland de normala. Fortfarande räknas in bland de normala, men alla vill kunna leka lite med galenskapen. Och det vet jag inte riktigt vad jag tycker om, men jag tycker att unga kvinnor idag, framförallt att de är låsta inom ett sånt där, de hänfaller ju väldigt gärna till självförtryck. Och det visar sig då i olika symptom som självskadebeteende och anorexi. Och där unga kvinnor är ju väldigt mycket mer överrepresenterade. Och de är överrepresenterade i all form av psykisk ohälsa. Och den döljer ju någonting, den döljer ju till exempel att kvinnor har väldigt mycket lättare att känna sig instängda inom normer, och de har lättare för att uttrycka det här genom aggressiv, alltså ett självförtryck som riktas mot dem själva. Så jag tror att det här är väldigt högaktuellt fortfarande idag, att unga kvinnor har mycket enklare, lättare att stänga in sig i självförtryck. Ja. Sista frågan här. Ja. Du är även ledamot av gastronomiska... Ja, men den frågan fick jag förra gången också. Ja, men jag passar på att fråga mig. Vad är din favoriträtt? Ja, alltså jag sitter ju faktiskt inte i gastronomiska akademin. Varför säger ingen att jag sitter i vetenskapsakademin? Men jag sitter inte därför att jag är särskilt eller påfallande. Men det är klart att jag tycker om att laga mat, och jag tycker om att äta mat också, och kan verkligen njuta av ett gott vin och en god maträtt. Men jag sitter ju inte där av de skälen, utan jag sitter där på grund av ett kriterium som heter sitta väl till bords. Och det kanske jag inte får nämna här i de här sammanhangen. Därför att sitta väl till bords, det betyder ju att en måltid, den är någonting mycket mer än att sitta och äta.
den innehåller, man måste, det är en gemenskap och det är en förmåga att konversera och lägga sig precis på rätt nivå och att bedöma den, sina medgäster kring matbordet. Och det ansågs jag väl då vara rimligt bra på. Så att det var det kriteriet som jag tror gjorde att jag inte vågat prata med någon om det här. Så att det här är ett stort förtroende jag ger er. Men, ja, nej, men eftersom jag inte hade något dokumenterat matintresse så har jag utgått från att det handlar om det. Men sen har jag ju bidragit ofta till gastronomisk kalender som kommer en gång om året. Och då har jag ju snarare sysslat med sådana tema som självsvält hos män också. Och relationen mellan ätande och intellektuellt ätande och intellektuell hunger och annan. Alltså om man ska visa att man är en intellektuell person, man eller kvinna. Jag tror att kvinnor har också tagit efter det här beteendet idag. Att då ska man ju gestalta sig som att då måste det synas ens utseende att man reserverar all energi för själen, för intellektet. Och därför måste man kunna visa upp en mager kropp. Och Wittgenstein är ju det mest kända exemplet. Och Kafka, det finns ju många exempel på. Alltså högt kreativa personer som har haft ett väldigt komplicerat förhållande till mat. Men Wittgenstein, han löste ju det. Han är ju nästan extrem. Om man nu säger att Kafka var anorektiker så skulle jag inte säga att Wittgenstein var anorektiker. Men han insåg ju att för att kunna tänka så måste man ju äta. Och man måste inta ett visst mått av näring. Men då löste han det genom att äta samma sak varje dag. Så han åt absolut detsamma till frukost, lunch och middag. Och det var en mycket spartansk kost. Och Nietzsche är ett annat känt exempel som jag också har skrivit om. Men det blir så långt. Stort tack för platsen. Tack så mycket. Ja, det var ju, det har ju ställt så många goda frågor här. Åh, där har ni ju ställt upp några av mina andra böcker.